Har du någon gång sett på mina videos och undrat hur är det Pineapple Gugge spelar FIFA? Hur är det Pineapple Gugge får de här statsen? Ja, då har du kommit rätt. För i den här miniserien kommer jag avslöja hur jag spelar FIFA. Häng med! I dagens video så kommer jag avslöja hur jag försvarar på FIFA 16. Det behöver inte betyda att det är så här man försvarar. Det behöver inte betyda att det jag gör är rätt. Men det är så här jag försvarar. Och om det på något sätt hjälper er så kan ni självklart prova det. Och se om det hjälper er i ert eget spel. Och så kan ni ta det om ni tycker om det. All right, då kör vi. Jag har då så kallade 5 golden rules. Det är 5 gyllene regler som ni måste komma ihåg. Jag kommer lista alla 5 på en gång. Det är inte så jättesvårt. Och sen kommer vi ta och se massa exempel hur jag gör det här in-game. Nummer 1 alltså är formationen. Jag väljer alltid 4 backar och alltid en formation som har 2 CDMs. Och det kommer jag förklara varför så småningom. Så ni får göra hur ni vill, men min favoritformation är 4-2-3-1 parentes 2. Om ni spelar på Ultimate Team och om det är på säsongen så är det 4-5-1 wide. Regel nummer 2. Jag pressar oftast inte bollen över min egen planhalva, utan jag låter motståndaren komma till min planhalva innan jag börjar pressa med mina egna spelare. Nummer 3. Jag försöker alltid ta spelaren som är högst upp på planen, alltså jag menar då positionsmässigt. Så om det är någon som försöker pressa från mitten av planen, då försöker jag alltid pressa med min cam då och inte med en CDM, så att jag tar honom ur position. Utan det är det jag menar med spelaren som är högst upp på planen positionsmässigt till formationen. Nummer 4. Det är att vara tålmodig, och jag trycker väldigt sällan på cirkel eller fyrkan, alltså det är när jag försöker tackla bollen eller glidtackla. Jag trycker sällan på dem, utan jag låter motståndare gå in i mig eller att jag går in i motståndare och så bryter spelaren automatiskt. Det är det här betyder. Och regel nummer 5 är alltså mittbackarna. De är alltid sista utvägen. Jag försöker inte att använda dem, utan när det väl behövs så måste jag använda mittbackarna, annars så rör jag dem inte ens. Dessa 5 regler är alltså grunden till hur jag försvarar och mitt eget försvarsspel då. Och jag ska ta och försöka förklara i detalj hur jag går tillväga i en match. Då ska vi komma tillbaka till formationen och varför man ska ha 2 CDMs om man ska spela försvar som jag gör. Det är för att jag jobbar oftast med dem, för att motståndaren hinner oftast pressa i min planhalva, och då är alltså mina 2 CDMs där och ska försöka försvara och sno bollen innan han går igenom till min backlinje. Jag ska ta och visa ett exempel. Här så håller han på redan med ett anfall, ett kontringsläge, och som ni kan se, den spelaren jag styr är Matuidi. Matuidi har jag lagt som defensiv mittfältare, och när Bale har bollen så styr jag alltså inte Thiago Silva som är framför Bale, utan jag styr alltså Matuidi som är bakom Bale, och så försöker jag springa så att han kommer och hamnar framför Bale liksom. Här har vi ett annat exempel där jag tappar bollen med Lucas, och vad jag gör då, det finns ingen CDM, så jag jobbar tillbaka med Lucas, och nu har motståndaren ingenting att göra. Han vet inte vem han ska passa. Jag pushar inte med min backlinje, och därför när motståndaren gör passen så hamnar den på Maxwell, min back. Om ni undrar vad det här är för gameplay, så är det här alltså säsonger. Jag är i division 1, så jag spelar mot bra spelare när jag spelade in de här defensiva manövrerna som jag visar er nu. I detta klipp vill jag bara demonstrera att jag styr inte backarna, utan jag styr de defensiva mittfälterna. Backarna automatiskt springer bakåt då, och när han spelar bollen då, så han försöker göra en djupledsboll, så står Maxwell i en bra position för bara ta den, och sen så får jag bollen liksom, utan att jag har gjort någonting. Jag styrde spelaren som var bakom hans spelare, så observera det. Jag tror ni har alltså förstått grejen med att jag inte väljer någon spelare i backlinjen för att inte öppna någon lucka. Så vi ska ta och gå in lite mer avancerat. Jag vet inte hur många av er som vet om det här, men om man trycker L2 på PlayStation då, och jag tror på Xbox det blir LB, så kommer spelaren som du styr, han kommer att gå ner lite i knä. Det här på engelska heter jockey. Jag vet inte ens vad det heter på svenska, för jag spelar på engelsk
engelska inställningar. När spelaren då går ner på knä så är det mycket lättare att manövrera spelaren. Han blir inte lika klumpig om man svänger vänster eller höger. När jag backar hem med min spelare, som i det här fallet är Matuidi, så när jag kommer i en bra position så trycker jag på den där knappen L2, så han går ner på knä, han står i mer stadigare position och jag kan manövrera honom mycket lättare. Detta gör att jag kan flytta mig vänster och höger mycket snabbare än vad jag hade gjort om jag inte hade tryckt på den. Och detta gör att han kan bryta bollen mycket lättare. Nu undrar säkert någon av er, men Christian, styr du aldrig någon i din backlinje? Jo, det är självklart jag gör det. Men det var en av mina regler att jag använder dem bara i sista utväg. Och det ska jag demonstrera här. Ni ser hur jag försvarar. Han kommer förbi med Bale. Sen är jag tvungen att välja Thiago Silva. Och jag bryter bollen. Men kom ihåg, vi ska lära oss av våra misstag. Och i det här klippet så kommer jag visa er vad jag gjorde för misstag. Jag styr, som ni ser, Thiago Silva. Försöker pressa honom. Och det gör att det blir en liten som han spelar en perfekt boll till. Och ja, jag blir straffad 90:e minuten, han vinner 3-2. Och ja, sånt här händer. Det är just därför ni ska försöka lära er att inte pressa för högt upp med backlinjen. Om ni undrar, så var det inte så här jag försvarade på FIFA 15, utan jag var tvungen att ändra mitt försvarssätt på FIFA 16. För att, som ni vet, när man byter spelare, jag tror om ni har sett på Ozards videos, han blir helt galen. För att EA väljer ett helt konstigt spelare när man försöker byta spelare. Och ja, det blir alltid fel och man försvarar riktigt konstigt på grund av att de väljer en spelare åt dig som är i riktigt dålig position. Detta var då allt för den här defensiva videon. Jag hoppas det här kommer hjälpa er. Prova det här gärna och skriv gärna tillbaka till mig hur det går, om ni har blivit bättre eller om ni tycker något kan förbättras. Jag kommer läsa era kommentarer och jag ser fram emot och se vad ni tycker om det. Ja, jag hoppas den här videon kommer hjälpa er att bli en bättre FIFA 16-spelare. Innan jag lämnar videon så kan ni gå upp i högra hörnet. Där finns det ett i som ni kan klicka på. Den kommer ge videoförslag på en video som jag gjorde när jag spelade fotboll i Libanon. För er som är nya som inte har sett det, så tycker jag definitivt ni borde ta och kolla in den. Det var allt för videon. Jag önskar er alltså en trevlig dag och vi syns alltså i nästa video. Ha det gött allihopa!